Nu ska vi titta på exponential- och logaritmfunktioner. Och vi ska också titta på deras derivator. Om vi börjar med exponentialfunktionen. De har formen y lika med c gånger a uppe till x. Där om man tittar på den här funktionen grafiskt så är c där startvärdet när x är lika med 0 då. Och om basen a där är större än 0 så har vi en funktion som växer på det här sättet. Medan som basen a där var mindre än 0, då avtog funktionen. Gick vi igenom c, men avtog. Derivatan till den här funktionen, y', den var c gånger a upphöjt till x multiplicerat med logaritmen för basen som är a i det här fallet. Så om vi till exempel har funktionen y lika med 3000 gånger 1,5 upphöjt till x. Som skulle kunna betyda en upprepad procentuell förändring där vi har 3000 kronor från början och så har vi en upprepad procentuell ökning på 50%. Det vill säga förändringsfaktorn är 1,5. Så kan vi ta reda på tillväxthastigheten eller y', derivatan. Som då är 3000 gånger 1,5 upp till x multiplicerat med logaritmen för basen, alltså gånger ln 1,5 i det här fallet. Men med hjälp av kedjeregeln som vi använder för sammansatta funktioner så kan vi nu också derivera en exponentialfunktion y lika med c gånger a upphöjt till en konstant multiplicerat med x. Lägg märke till skillnaden där då mellan den tidigare exponentialfunktionen och den vi har nu. Kedjeregeln använder vi för sammansatta funktioner och det här är en sammansatt funktion. Där den inre derivatan, eller inre funktionen då, är det som står här. Så att när vi deriverar funktionen nu så har vi först konstanten c som inte påverkas. Multiplicerat med den yttre derivatan. Och då har vi funktionen a upphöjt till som om det stod a upphöjt till x. Så vi får derivatan a upphöjt till någonting. Och vårt någonting är vår inre funktion kx. Som då enligt det vi har här uppe ska multipliceras med ln a. Eller logaritmen för basen där. Det här blir då vår yttre funktionsderivata. Som nu ska multipliceras med den inre funktionens derivata. Alltså gånger k som är derivatan för kx där. Så om vi tar ett exempel, om vi har funktionen y lika med 2 upphöjt till 3x. Där c i det här fallet en etta. Så skulle derivatan för den här funktionen i så fall vara y' lika med. Ja, först så har vi den yttre funktionens derivata. Och den yttre funktionen är 2 upphöjt till 3x. Multiplicerat med logaritmen för basen. Alltså kommer ln 2. Multiplicerat med den inre funktionens derivata. Alltså derivatan av 3x. Som är gånger 3 där då. Men med basen e. Så blir det här hela lite enklare. Om vi tittar på funktionen igen, y lika med 2 upphöjt till 3x, så kan man skriva in om den funktionen med basen e istället. Och det vi utnyttjar då det är att tvåan där, den kan vi skriva som e upphöjt till logaritmen för 2, som i sin tur ska vara upphöjt till 3x. Och potenslagarna säger att det här kan vi skriva om som e upphöjt till logaritmen för 2, multiplicerat med 3 multiplicerat med x. Och anledningen till att man kan göra fördelen med att göra det här är att derivatan till funktionen y lika med e upphöjt till en konstant gånger x. Derivatan till den funktionen är mycket enkel. Nämligen att k där trillade ner och så multiplicerar vi med e upphöjt till kx. Vilket gör att derivatan till den här funktionen då, y',
Den blir konstanten framför x:et i exponenten där, alltså ln 2 gånger 3 multiplicerat med e upphöjt till precis det som står där då. E upphöjt till ln 2 gånger 3x. Och jämför vi så är det faktiskt precis samma sak som står här. 2 upphöjt till 3x, det är samma sak som e upphöjt till ln 3x. Och ln 2 gånger 3 är det som vi har här. Men det jag är ute efter nu, det är någonting helt annat egentligen. Vi sparar det som står där. Och så för vi in det som kallas för logaritmfunktioner. Ett exempel på en logaritmfunktion skulle kunna vara att y är lika med logaritmen för x. Det vill säga, får vi ett tal x så ska vi ta logaritmen för det. Och då trillar det ut ett tal y. Tittar man på den här funktionen i en graf så ser den ut så här. Här har vi funktionen y lika med ln x. Det kan vi titta på i grafritaren också. Men den här logaritmfunktionen, det är egentligen någonting som är skrivet i logaritmform. Men man kan gå från logaritmform till exponentialform. Eller förlåt, potensform kallar vi det. Och skulle man skriva om det här så ser vi att det som står är att y, nu skriver jag det i potensform, y är ln, översatte vi med det tal som e ska upphöjas till för att få talet x. Det här kallar vi potensform. Det vill säga y är det tal som e ska upphöjas till för att få svaret x. Och anledningen till att jag gör det här, det är för att nu vill jag veta vad derivaten till den här funktionen är. Vi ser att grafiskt så är det en kurva, vilket innebär att den också har en lutning i de olika punkterna. Och därför kan det vara intressant att ta reda på derivaten till logaritmfunktionen y lika med ln x. Och för att göra det så utnyttjar man funktionen skriven i potensform. För om vi har nu att x är lika med e upphöjt till y, jag bara vänt på det, så kan man derivera vänster och höger led var för sig. Och då får vi att derivatan d dx, derivatan av funktionen i vänster led som är x, måste vara lika med derivatan av det som står i höger led, som ju är e upphöjt till y. Så jag deriverar båda leden och då måste det vara likadant eftersom jag gör samma sak på båda sidorna. Då upptäcker jag att derivatan av x, det är bara 1. Det är en potensfunktion. Medan derivatan av e upphöjt till y är lika med, ja, det här är en sammansatt funktion. Den inre funktionen är y. Och den yttre funktionen är e upphöjt till funktionen y. Så om jag använder kedjeregeln nu så får jag att derivatan av e upphöjt till y är först derivatan av den yttre funktionen som bara är e upphöjt till y multiplicerat med derivatan av den inre funktionen y där som är y prim. Och vad y prim är, ja, det kommer vi tillbaka till strax. Men det jag upptäcker då är att y prim kan jag lösa ut ur det här sambandet och få fram att y prim är lika med 1. Och så dividerar jag med e upphöjt till y. Men e upphöjt till y, det är ju samma sak som x. Och byter jag tillbaka det så får jag fram att derivatan y prim är lika med 1 dividerat med x. E upphöjt till y är lika med x. Så slutsatsen, det är att om vi har logaritmfunktionen y lika med logaritmen för ett tal x som ser ut så här grafiskt, så är derivatan till den funktionen lika med 1 genom x. Det som vi fick fram här. Som också kan skrivas som x upphöjt till minus 1. Och plötsligt har vi en funktion
som är en logaritmfunktion vars derivata inte längre är en logaritmfunktion utan en potensfunktion. Om vi tar ett exempel då, till exempel att y är lika med logaritmen för, och nu lägger jag till en femma, så vi ska ta logaritmen för 5x. Då får vi plötsligt en sammansatt funktion. Derivatan till den funktionen då skulle vara först logaritmen, då får vi använda kedjeregeln. Först logaritmen för den yttre funktionen som är logaritmen för ln. Och det är ju 1 och så byter jag den inre funktionen där. Eller jag byter tillbaka till 5x. Så där är derivatan för den inre, yttre funktionen. Och så multiplicerar jag det med derivatan för den inre funktionen som är 5. Derivatan av den inre funktionen är 5. Och då kan jag förkorta femmorna och upptäcka att derivatan återigen blir 1 genom x. Men det nya vi har fört in nu då, det är en logaritmfunktion y lika med ln x. Och den ser ut på det här sättet. Vars derivata är en potensfunktion som är 1 genom x. Och det är det här vi ska plocka med oss.